Word är i grunden ett otroligt korkat program. Eller vad ska man säga om ett program som kan ta emot en massa text och inte fattar ett enda dugg av vad det är du skriver? Så det kan du alltid trösta dig med om du sitter och sliter med ditt examensarbete och klockan börjar närma sig midnatt. Du kan skälla lite på Word och säga, hallå där, ditt otroligt korkade program. Men om du berättar för Word vilken typ av text det är du skriver, då finns det massor av smarta finesser du kan använda. En av de allra mest smarta och praktiska finesserna är att om du har angett vad det är som är rubriker i ditt arbete, så kan Word bara med ett litet trolleri trolla fram en innehållsförteckning till dig. Vi ska avsluta den här lilla filmen med det trolleritricket. Och en annan väldigt smart finess det är att om du använder dig av formatmallar, så kan du väldigt enkelt ändra utseende på all text som är av samma typ i hela arbetet. Och det ska vi börja med att titta på. För så här är det, att när du skriver ett lite längre arbete så ska du i princip aldrig klicka här borta på inställningarna för text. Eller i alla fall ytterst sällan. Utan om jag nu vill ha Times New Roman som teckensnitt här, och det vill jag. Så tar jag och markerar lite text och så ser jag att det här är skrivet med formatmallen normal. Och då tar jag och högerklickar på normal. Och så väljer jag ändra. Och då kommer den här rutan för ändra formatmall upp. Och då tar jag här och så väljer jag att normal text i mitt arbete ska vara Times New Roman. Där hittade jag den. Times New Roman, storlek 12. Och jag ska ha 1,5 i radavstånd. Och jag vill kanske även ha att alla rader ska vara marginaljusterade. Och dessutom så vill jag att det ska vara lite avstånd till nästa stycke. Och det får jag upp om jag klickar på knappen format. Och sen så stycke. Och då ser du att här står det redan 10 punkter efter. Jag ökar det till 12 punkter efter. Och så klickar jag OK. Och så klickar jag OK. Och omedelbart så har all text ändrat sig genom hela arbetet. Och skulle jag nu ångra mig och plötsligt bestämma att jag vill ha någonting helt annat. Då är det bara att högerklicka igen och välja ändra. Jag kanske vill ha allting i 18 punkter storlek till exempel. Nej, jag tar och ångrar det igen. Men du fattar vitsen. Alltså, genom att jag vet vilken typ av text det är så kan jag bara högerklicka och välja ändra. Och så kan jag ändra all text som är av den typen och det blir konsekvent genom hela arbetet. Det här ohyggligt smarta med rubrikerna då, det är att om jag nu markerar det som är rubrik i mitt arbete. Och sen så klickar jag att det är rubrik 1 i det här fallet. Och rubrik 1 det betyder inte att det är arbetets första rubrik. Utan rubrik 1 betyder att det här är rubriknivå nummer 1. Alltså det här är en huvudrubrik i arbetet. Och sen så går jag vidare och så markerar jag nästa huvudrubrik. Den kommer där. Den är också rubrik 1. Och så fortsätter jag på det här sättet genom arbetet. Här nere en bit ner så har jag någonting som jag vill ha som underrubriker. Och om jag vill ha en underrubrik så markerar jag den och så väljer jag rubrik 2. Och här har jag en till rubrik 2. Och just nu så har jag bara med rubrik 1 och 2 i snabbformatslistan. Men skulle det vara så att jag har underrubriker? Jo, den dök upp där av sig själv när jag satte in en rubrik 2 förresten. Så fick jag rubrik 3 tillgängligt. Skulle det vara så att jag behöver någonting som inte finns i listan, jag vill plötsligt sätta in en rubrik 5 eller varför jag sedan nu skulle vilja göra det, så kan jag klicka på den här lilla neråtpilen så får jag upp en annan lista över formatmallar och här under alternativ så kan jag då välja att jag vill visa alla formatmallar och då finns det ända upp till rubrik 9 möjligt att välja. Men jag tar och klickar bort den igen för jag är helt nöjd med dem jag har fått. Och så fortsätter jag genom mitt arbete. Och här har jag fler underrubriker som ska vara rubrik 2. Så där, nu har jag gått igenom hela arbetet och kommit fram till min slutdiskussion. Och nu är det ju så att jag har bara tagit de som är som standard i den här mallen. Och det vill jag ju naturligtvis inte göra. Utan jag vill ju att de ska se ut så som min handledare har sagt att de ska se ut. Så även på rubrikformaten så får jag sedan ta och högerklicka och välja ändra. Och sen så ska de vara svart. Och de ska vara i Arial.
Och de ska vara i fet stil och de ska vara 16. Och de ska i stycke så ska de ha 12 punkter före. Och de ska ha 3 punkter efter. 3 punkter efter. Och de ska inte vara marginaljusterade utan vänsterjusterade. Och så okejar jag det. Och sen så okejar jag det. Då är alla rubrikerna rätt. Och rubrik 2, högerklickar jag på samma vis och väljer ändra. Och de skulle jag ha i Arial 14 kursiv. Och när det gäller rubrik 2 så ska jag ha 12 punkter före och 3 punkter efter. Så då väljer jag återigen formatstycke. Och så 12 före och 3 efter. Och inte marginaljusterad. Och så okej. Okej. Åh, ser du vad jag glömde? Jag glömde ändra färgen. Då bara högerklickar jag igen och ändrar. Och så ändrar jag färgen till svart. Och okej. Nu ser alla rubriker ut som de ska göra. Och nu ska jag äntligen komma till trolleritricket jag utlovade. För nu har jag sett till att jag har fått alla mina rubriker angivna som rubrik 1 eller rubrik 2. Så då går jag till den sida där jag vill ha min innehållsförteckning och så ställer jag markören på den. Och sen klickar jag på fliken referenser. Och så väljer jag innehållsförteckning. Och jag kan ju prova att bara ta en helt genomautomatisk så här och se hur det ser ut. Och det blir inte så himla dumt faktiskt. Om jag vill göra några ändringar i hur den här ser ut, för det kan jag ju tänkas vilja göra, då tycker jag det smidigaste är att jag väljer här på innehållsförteckning igen och så väljer jag infoga innehållsförteckning. Och då får jag upp en ruta där jag kan göra olika inställningar för hur den ska se ut. Och då kan jag också klicka på ändra. Och sen så kan jag välja för varje nivå i innehållsförteckningen exakt hur den ser ut. Till exempel att innehåll 1 vill jag ändra till fetstil. Okej, okej. Och sen så vill jag inte ha punkter så här utan jag tycker det är snyggare med en linje. Så då väljer jag det. Och så klickar jag okej. Och så klickar jag ja här. Sådär någonting. Det riktigt checka med innehållsförteckningen då, det är att den hämtar ju direkt från arbetet. Så att om jag nu ändrar någonting i arbetet, det kanske till exempel är så att jag behöver lägga in ett stycke om metod i mitt arbete. Då är det bara att jag går in i arbetet. Så jag tar och går till infoga sidbrytning så att jag får en ny sida för min metod. Så, och jag talar om att metod ska vara en rubrik genom att gå till startfliken och klicka på rubrik 1. Och sen så gör jag en ny sida för det här med simuleringens syfte också, så jag väljer infoga sidbrytning en gång till. Sådär, nu har jag lagt in en sida där jag ska skriva om min metod och börjat skriva på den. Och går jag nu tillbaka till innehållsförteckningen. Och så högerklickar jag på den och så väljer jag uppdatera fält och uppdatera hela tabellen. Och så klickar jag okej. Så ser du att då uppdateras innehållsförteckningen både med att jag har lagt till metoden men också med alla de nya siffrorna för mina olika sidor. Det var väl ganska praktiskt och smidigt.